Så att mitt hjärta måste jobba väldigt mycket. Och om det hade varit något fel, då hade jag inte kunnat springa, tror jag. Och jag tror även att om det är något jättefel, så tror jag att mitt, alltså att det kommer synas på EKG, även fast jag kanske inte har fått något extra slag. Typ. Ja, jag får så här dubbelslag eller extra slag. Jag ska ha det här i 48 timmar och jag är inte på sjukhuset utan jag är hemma. Jag fick det här påkopplat igår och jag lever liksom som vanligt, jag går i skolan och sådär. Och jag ska ta bort det imorgon så jag ska ha det i 48 timmar sammanlagt. Dricker du energidricka? Inte mycket alls. För jag vet ju att om man dricker alltså mycket, mycket energidricka, alltså varje dag typ flera stycken, alltså då kan man ju få problem med hjärtat. Men jag säger, jag dricker energidricka alltså bara någon gång ibland, alltså så här. Ja. Jag har dubbelslag och gick till läkaren och de sa att 90% av kvinnor har dubbelslag. Alltså jag har hört att typ alla människor har alltså får extra slag eller dubbelslag. Men att det inte, alltså att alla inte känner det, typ. Att vissa känner och vissa känner inte. Men ja. Jag är liksom, ja. Det som har hänt är att jag har problem med hjärtklappningar, typ. Att mitt hjärta slår så att jag känner att det bara hoppar till, typ. Alltså så jag kan känna att det bara... Alltså det är typ jättesvårt att förklara, men... Jag har ofta hjärtklappningar. Är det samma som dubbelslaget? Alltså jag vet inte riktigt. Men jag kan känna ibland får jag hjärtklappningar. Alltså bara att mitt hjärta slår väldigt, väldigt fort utan anledning. Alltså jag kan sitta alltså i soffan, i min säng. Och mitt hjärta bara kan börja slå utan anledning väldigt, väldigt fort. Sen har jag även upplevt att mitt hjärta bara hoppar till så här, jättesnabbt. Och sen så slår det liksom normalt. Så jag vet liksom inte om båda hjärtklappningar eller ja, sådär. Känner du att du behöver typ hosta när det händer? Jag vet typ inte riktigt. Alltså ni som har samma problem, kan inte ni snälla skriva till mig på Instagram? För jag vill typ prata med någon. För att jag har liksom inte, alltså folk jag känner har aldrig liksom ens hört talas om det här. Pappa vet jag dock har haft extra slag. Och han har själv gjort så här EKG när han var liten och sådär. Så ni som har så här problem med extra slag, så kan inte ni snälla skriva till mig på Instagram? Alltså riktigt, jag hade fan betytt allt. Så kan jag få prata lite med någon som har lite samma problem. Jag bläddrar upp lite för jag får så himla mycket. Har du tagit vaccinet? Ja, det har jag. Och det frågade även hon som kopplade på det här. Om jag tycker att jag har blivit värre i samband med att jag har vaccinerat mig. För jag har ju vaccinerat mig med 2 doser. Eller doser eller vad det heter. Ja, hon frågade i alla fall om jag tyckte att... mitt hjärta, alltså om jag har upplevt att mitt hjärta har blivit konstigare alltså efter jag har tagit vaccinet. Och jag har liksom verkligen inte tänkt på det, för att jag har haft extra slag innan jag tog vaccinet också. Och jag var lite rädd när jag skulle ta vaccinet att mitt hjärta skulle börja må ännu dåligare, typ så här. Mitt hjärta också slår jättefort av det, tror jag. Alltså jag... jag vet inte. Jag kan faktiskt inte. Jag heter Alice Ersson. Det är Linas lilla syster. När tog du vaccinet? Jag tog vaccinet i slutet på sommaren, var det väl, eller? Det här EKG:t är 48 timmar. Jag vet att det finns
44 timmar tror jag. Alltså det, jag tror det bara finns typ 24, 44, 48, 72. Alltså det finns olika typer av längder. Det finns olika typer av längder på så här långtids-EKG. Men jag har 48 timmar. Så jag är väl typ näst längst tror jag kanske. Men ni som har samma problem kan ni snälla skriva till mig på Instagram. För att jag behöver prata med någon som har samma problem som mig med mitt hjärta. För att jag har typ mycket hjärtklappningar och sådär. Jag kanske kan göra en hårrutin någon gång. Gud vad fint. Tack så jättemycket. Ja, alltså man kan göra EKG alltså i en minut också. Typ. Alltså jag har också gjort det flera gånger. Men... Har du ofta ångest? Alltså, ja, typ. Nej, jag är inte gravid. Hon är 14. Nej, jag är 17. Nej, jag vet inte orsaken bakom det här. Jag är inte gravid. Alltså jag vet, alltså jag upplever. Jag tycker att mitt hjärta slår lite konstigt och jag har så här. Vad heter det? Mycket hjärtklappningar. Jag har haft det här i... Jag ska ha det i 48 timmar sammanlagt. Jag fick det igår så jag ska ta bort det imorgon bitti. Är det mycket? Nej, jag är helt svensk. Du har säkert förmaksflim. Jag vet, det är det jag tror att jag har. Men de säger att det är jätteovanligt att unga människor har det. Men jag har sökt som fan. Och så står det att man kan ha det. Och så står det så att det ökar risken för typ så här stroke och det blodpropp. Och jag... Läkaren måste ha kommit på något i alla fall. Nej, men det är ju därför jag gör mitt EKG. För att de ska kunna se vad det är för fel. Så. Det slår oregelbundet tycker jag. Alltså jag får extra slag. Jag har haft problem. Typ ett år. Skulle jag säga. Jag tänkte i alla fall stänga av min live nu för att jag måste verkligen plugga.